Tja, jag heter Robert Rundberg och jag är grymt nyfiken på varför folk köper de saker som de köper. Så det ska vi ta reda på nu. All right, häng med! En favoritpryl? Ja. En iPhone 8. Hur kom det sig att du köpte just den? Jag vet inte faktiskt. Nej? Jag tror bara för att alla har en sån. Det är på breda elan off-piste reader. Nej, jag vet inte. I så fall är det någon friluftspryl. Okej. Kanske jackan jag har på mig. Hur kom det sig att det blev just den jackan? Det finns ju massor med alternativ liksom. Ja, bäst i test. Ja, men det är väl klart att man älskar sin telefon. Och då måste jag väl bara säga det för att jag står med den i handen såklart. Okej, vad är det för telefon då? Ja, det är en iPhone. Det blev så en gång i tiden och sen har jag bara fortsatt med det helt enkelt. iPhone 8 Plus. Okej. Hur kom det sig att du köpte just den? För jag har alltid haft Apple. För att familj och kompisar har det, tror jag. Hur kommer det sig att det blev just en iPhone 8 då? Jag hade väl hört bra saker om den sådär. Gick till en expert, Okej. fick goda råd, berätta vad jag vill uppnå. Så att då behöver de här vapna. När jag växte upp i Kil på 70-80-talen så var det häftigaste som kunde hända att glassbilen rullade in på gatan med sirenerna tjutande. Och även de mest kobenta ungarna sprang så sandalerna yrde. Idag är det en helt annan värld. Det finns andra saker som är coola. Det är en total övermättnad av kommunikation överallt. Våra sociala medier slukar allt mer av våran tid. All information finns tillgänglig. Så världen är kapitalt annorlunda. På 80-talet så hade vi 2 stycken tv-kanaler och en handfull radiostationer kanske. Och idag så finns det tusentals. För den som vill marknadsföra sig så har det här förändrat allt. Var hittar du dina bäst i test så då? Nätet. Det finns ju massa olika sajter. Ja. Sådär. Och Ja. vad man ska tänka på om man ska köpa en regnjacka till exempel. Gör du alltid research innan du köper saker eller? Ja, alla viktiga saker som man vill ha bra grejer av, det tenderar ju att bli väldigt dyrt. Och då försöker man alltid att hitta något som är lika bra, fast billigare. Men det finns det ju aldrig. Jag googlar och kollar på reviews helt enkelt. Som alla andra gör antar jag. Läser vad de skriver och så har de fått bra reviews så brukar jag väl helt enkelt köra på det. Jag litar på folk helt enkelt. Lite större saker brukar jag göra. Ja, okej. Jämföra lite och vad som finns mer där ute kanske. Och ändå så är det väldigt många som marknadsför sig idag som om vi inte hade internet. Makten över information finns inte längre hos säljaren. Det gjorde den förr, nu ligger den hos köparen. Jag kan när som helst ta reda på allt om en produkt eller en hel produktkategori. Jag kan plocka fram recensioner, jag kan höra vad andra användare tycker, jag kan få se jämförelser mellan produkt A och produkt B. Tror du att du påverkas av reklam någonting eller? Det tror jag. Absolut. Speciellt sån här snygg reklam. Att så här, vad är det den här personen du vill vara? Kom och köp vår grej. Och ja, men det tror jag absolut man blir påverkad. Hur mycket tror du att du påverkas av reklam? Det är en bra fråga. Jag vet inte. Ganska mycket om jag ska svara för mig själv. Alltså, jag är ju medvetet påverkad men sen blir ju undermedvetet också. Jag har faktiskt ingen aning. Jag tror inte jag är tillräckligt smart för att fatta hur mycket som man egentligen påverkas av det. Skräning B-reklam tror jag, då fungerar det nog tvärtom. Okej. För det, ja. Vad menar du när du säger skränig B-reklam då? Ja, men det känns som det finns olika sorters reklam. Så här, köp det här som är billigt. Och sen finns det de som försöker sälja in den andra delen, livsstilsdelen och kvalitetsbiten. Och då kopplar de väl samman det till liksom livsstilen och den tror jag är lite subtilare. Så det gäller att synas ofta och finnas på vår mentala karta. Och vi måste göra det på ett sätt som folk gillar, som de tycker är schysst, som de kan skratta åt, som de kan tycka om. Det funkar inte att störa människor, för det gillar de inte. All
marknadsföring är inte bra marknadsföring. Det var allt för idag. Men om du är intresserad av marknadsföring och kommunikation i internetåldern så är det bara att bomba den där prenumerera-knappen så missar du inte min nästa videologg. All right? Ha det så gott! Tjena!